Igen allesammans, nu är det dags för ytterligare en adventskalender. Och idag så är det Sephora Collection som är på agendan. Jag har redan öppnat den stora Sephora kalendern som jag hoppas att ni har sett vid det här laget. Och jag börjar med att köra spelet, glöm inte bort att prenumerera om du inte redan gör det. Jag öppnar en himla massa adventskalendrar så här års. Och annars så gör jag massa skönhetsrelaterat content som jag hoppas att ni vill se. Det här är Sephora Collections, den är ganska billig. Jag kommer inte ihåg det exakta priset just nu, men ganska billig. Och den finns just klart på Sephora hemsida eller i butik. Tjejerna i Göteborg hjälpte mig med allt man har med kalendrarna att göra, och det är så himla trevligt, de är så himla duktiga i den butiken. Nu i alla fall så ska jag visa er hur den här är och vad som är i den här. Jag har inte heller några reklamlänkar till Sephora. Nu ska vi se, jag ska böja bak den här bara. Men titta, det luckar på sidan till och med. Jag har ingen reklamlänk till Sephora, utan jag har någonting som heter klicklänkar. Och det betyder att jag får några ören varje gång ni handlar någonting via en klicklänk. Så jag tjänar ingenting om du handlar något via länken, utan det är bara klick, klick, klick. Så vill ni ha mer information om kalendern så kan ni klicka in där och läsa lite mer. Men nu tycker jag att ni liksom kikar på mig när jag öppnar den här kalendern. Låt oss köra! Förra året, här är något som sticker ut, jaha det var den här, jag trodde det var en produkt. Förra året så var Sephora Collection något av en besvikelse, om ni såg förra året, så jag hoppas att de har lärt sig någonting i år. Den här är i alla fall jättefin, jag kan ge en liten spoiler, att den stora kalendern ifrån Sephora var helt magisk. Verkligen. Den här hoppas vi också på i år. Nu ska vi se här, lucka nummer ett. Ska jag redan lägga den här ner hörni? Är jag redan trött på den här? Kanske. Jag hatar ju såna här kalendrar som jag måste öppna luckor på. Okej. Det här börjar ju väldigt charmigt. Åh, ett litet naglar tror jag. De här är så jädrans söta. Det här är Sephora Collections Color Hit naglack. Och det här är i färgen L43 tror jag. Och den heter It Girl. Jättefin. Oj, den här ramlade av. Jättefin vinröd. Perfekt till julsäsongen. Jag kommer definitivt ta någon sån här typ av färg när det beger sig. Jag kanske sparar den här och gör det på tånaglarna. Jag brukar ju gilla att pimpa naglarna på tårna själv. Jättekul. Naglack. Det är alltid roligt. Jag tyckte att jag såg lucka nummer två här på sidan. Och i lucka nummer två så är det en liten, ett litet hårspänne. Ska vi se här. Här kanske jag kan sätta den. Det var väl fint. Ett litet hårspänne. Jag har inte så mycket att säga. Det här är en väldigt billig kalender, så jag förstår att den också kommer att ha lite utfyllnadsgrejer. Och en hårklämma är väl ändå trevligt. Det var en fin färg. Väldigt nice. I luckan nummer tre. Alltså, det här kommer aldrig gå hörni. Vad är det här? Jag förstår inte. Jag blir tokig. Okej, chilla Margareta. Så himla roligt i alla fall. Lucka nummer tre, där är det någon hudvård. Och det är från Sephoras egna märke då såklart, Sephora Collection, så är det deras Bright Skin Exfoliating Scrub. Och det här är, vill du veta vad det var för typ av skrubb? Jag antar att det är en, åh jävlar vad gott den luktar. Jag är verkligen sugen på att mer testa mer från Sephora Collection. Jag tänkte att jag kanske ska göra en fullt ansikte med Sephora Collection. Då kanske vi kan använda en del grejer från den här kalendern. Vad tycker ni? Är ni sugna på det? Jättekul i alla fall med en exfoliering. Lucka nummer 4. Nej. 8, 6, 24 var ju för fan i mitten. På gömde sig. Men snälla. Åh gud. Hade inte det här problemet förra året också, det känns som det. Nu ska vi se, tyvärr är det här ett ganska billigt kalenderfenomen. Att luckan är svår att öppna, men här har vi fått en jättefin ögonskugga. De här är skitbra, jag har några av de här sedan tidigare. Jag vet inte om vi har just den här färgen, men det här är nummer 216, Girl Night Out. Som är så jävla fin, guldig skugga. Absolut perfekt. Det här skulle bli en jul- eller holidayfest utan sin nåde. Jag tyckte jag såg nummer 5 här borta på sidan. Åh, det är en liten stört apa på den. Stört liten apa. Där har vi en liten badbomb, tror jag. Det här är, åh jävlar. Vet ni vad de här luktar? Har ni ätit sån här vid julgodisen någon gång? Ni vet sån här som är i det fanns i alla fall när jag var liten. Ni vet sån här tablettaskar typ med viol.
Oj, oj, oj. Det här är i alla fall Fizzing Star, så jag antar att det är en typ av badbomb. Vi har ju tyvärr inte badkar längre, men min systerdotter kommer älska den här. Och jävla så gött han doftar. Han luktar gott. Här borta är nummer 6. Oh, en chipmask. Jag älskar Sephora Collections masker. De är skitbra. Det här är eye masks. Jag älskar de här. Jag har flera stycken som jag köpte också här på butiken på Sephora nyligen, som jag absolut älskar. Jag älskar verkligen de här. Den här har jag också testat innan. Det här är Cucumber Eye Mask. Så det är såna här små man sätter under ögonen. Jag tycker att jag märker en jättestor skillnad när jag använder såna här. För att jag är så himla torr, och jag är så himla torr under ögonen. Det blir verkligen som en liten spa-behandling medan jag typ gör ögonskuggan eller du vet så. I love it! I will use it forever. Lucka nummer 7 har jag här nere. Nu ska vi se. En kaolpenna tror jag. Och jag tror rätt. Det här är från... Jag behöver inte säga att det är från Sephora Collection, för allting är från Sephora Collection. Det här är deras Eye Pencil To Go. Svart kaolpenna. Jag har faktiskt inte fått så många svarta kaolpennor än. Jag brukar vara en drös nagelfilar och en drös svarta kaoler. Men den här är skitbra. Den här har jag också gått igenom flera stycken. Svinbra verkligen. Så det är inte så dumt. Lucka nummer 8 har jag här då. Och vad är det? En kräm. Ifrån den förra collection. Deras Super Hydrate Jour. Jag kan inte franska. Det här är alltså All Day Hydrator. Är Sephora franskt? Det är det va? Okej, okay, jag vet inte. Sorry. Jättekul. En återfuktande kräm. Passar perfekt efter exfolieringen. Jag är väldigt dåligt insatt i Sephora Collections hudvård. Förutom masker då. Så det är jag ju sugen på att testa mer såklart. Där har vi nummer 10 sen. Nummer 9 har jag här borta på sniskan. Nej, inte lätt att öppna de här luckorna alltså. Åh jävlar vad fin. Det är ett naglack till här i. Åh jävlar vilken fin färg. Kom ut bara. Hallå. Åh. Snälla. Ni som har följt mig mer än i år bara, för jag har inte öppnat många såna här kalendrar än, vet att det här är mitt största jävla pet peeve i hela universums universum. Det finns ingenting som irriterar mig så mycket som när produkterna inte släpper. Svin fint litet nagellack. Det här är i färgen 140. Varför går de här? De här går inte att snurra på. Utan jag måste göra så här. Det var ju störigt. Det är som en pearlescent, svinfin. Åh, älskar små nagellack. Det är så mycket lättare. Det var nummer 9. Nummer 10 är något lite större. Oj, det är något som åt ner. Åh nej, det här pratade vi om förra året. Snälla, älskade Sephora Collection. Gör inte så här. Det här är deras Instant Nail Polish Remover Wipes. Det här är skitsmidigt om man ska någonstans och ha med. Men snälla, ni kan inte lägga två sådana här och säga att det är en lucka. Jag blir jätteledsen. Dock skitsmidigt alltså, jag använde dem som fan förra året. Fan också. Men jätte, ja, smidigt men inte en hel lucka hörni. Ge oss mer än två i så fall. Nu ska vi se. Oh. Okej, det här tar i alla fall priset på mest svåröppnade kalender 2020 i alla fall. Här fick jag en liten spegel som det står Wild Wishes på. Ni vet vad jag tycker om sådana. Jag förstår att det är ett nödvändigt ont. Vi kan inte bara ha massa superpopulära produkter. Då går ju inte kalendrarna runt liksom. Det är jag med på. Men för mitt egna personliga värde så kan jag inte låta bli. Här uppe har vi nummer 12. Nu ger jag upp att ni får se. Jag är ledsen, men jag får inte upp den här kalendern annars. Här har jag också någonting sheetmasket. Jag tror att det är Nose Drip. Åh! Oh. Det här är deras Nose Drip i charcoal, ja. Det fick vi också förra året, om jag inte missminner mig. Jag vet att de här är väldigt populära. Jag har ju inga problem med porer direkt. Så jag brukar inte direkt använda såna här. Men de är väldigt, väldigt populära. Och jag älskar ju som sagt Sephora Collections olika sheetmask, så den är säkert kanonbra. Jag la dosan på golvet. Kanon. Lucka nummer 13.
Men snälla, jag får inte upp en enda lucka smidigt. Det är en till fissig någonting. Nu sliter jag upp hela skiten här. Det här är deras Moonlight Swim Fishing Star. Den här luktar min pappa. Den här luktar gubbparfym. Jag älskar min pappa, men han har gubbparfym på sig. Jag gillade mycket mer den första då, som är typ som viol. Jag vet inte om det är det den doftar, men det är så, det är den doften som jag får i mitt huvud. Mm, I like them. Sen har vi lucka nummer 14. Här kan jag få ju upp. Oh, någon mer hudvård. Och det är också, det är deras Sephora's micellärvatten. Cleansing water. Superbra om man vill ta bort som en första stegsrengöring och så. Kom ihåg, jag brukar säga det i varje video nu. Kom ihåg att tvätta av er micellärvatten. Så att ni inte har kvar det på huden liksom. Annars en bra rengöring. Kul. Kul med lite olika typer av produkter. 14, 15, 16, 17 är här borta. Nu rev jag någonting. Mycket utmärkt, Margareta. Men de här jävla vingarna är ju utmärkt irriterande. Jättesök kalender, men funktionen var ju lika med skit. Här har vi fått någonting. Nu ska vi se. Duschkremen i de här reseförpackningarna. Jag kan ju tyvärr inte dofta och jag kan inte öppna, för då måste jag gå och duscha på en gång, vilket jag i och för sig skulle behöva. Men det här är i deras Creamy Body Wash i Lagoon. Lagoon. Lagoon, Lagoon. 16. Oh, en chipmask. Lipmask. Den här fick vi förra året, om inte jag missminner mig. Eller om jag köpte den förra året, kanske i något julkit. Men den här har jag köpt flera gånger sedan dess. Absolut älskar. Det här är deras Shea Lipmask. När mina eksem är kaos och de börjar gå tillbaka. För när de är utblossade, då måste jag ju givetvis använda krämer från läkaren. Men när de då är på väg tillbaka, så är mina läppar bara torra. Och då är en sån här mask så jävla bra. Älskar den för en special occasion. 17. Aj, nageln fastnade. Vad är det här? Ett läppstift! Ooh! Ah! Det är de här som Sephora har. Det är deras typ... Lip Stories heter de, ja. Och det här är för en spring break. Sen här fick vi också förra året i någon kalender. Kanske inte den här, kanske den stora kalendern. Svinbra formula, jättefin formula. Såg ut att vara en jättefin också färg som jag tror kommer passa på väldigt, väldigt många människor. Gud vad roligt. Den här kalendern var ändå inte too bad. Som sagt, jag hade ganska dåliga förhoppningar. Nu ska vi se, 16, 17 var det. På grund av att förra året var en katastrof. Den är inte en katastrof. 18, 19 och 20 är här. De ligger i alla fall lite ihop. Ska vi se. En liten hårkjola. Det här använder man väl så. Det är en sån här hårsnodd som man kan sätta upp håret med lite mer skonsamt. Lucka nummer 19. 19, 19. En duschgel. Oh, den här kommer jag tycka om. Det här är deras Creamy Body Wash i Fleur de Coton. Coton Flower. I love Coton. Luktar alltid gott, jag kan inte lukta på de här, de är ju silade. Men det blir säkert skitbra. De ska spara till någon kommande resa när covid är över. Lucka nummer 20 är ett coconut lip balm. Det visste jag inte ens att de hade. Gud vad spännande. Älskar läppbalsam, det är en av mina absoluta favoritprodukter. Så jättekul, de här två läppprodukterna ser jag jättemycket fram emot. Efter lucka nummer 20 så är det 21, 22, 23 har jag på sidan. Okej, jag skulle bara hålla koll på dem så jag slipper bli irriterad i onödan. Jaha, oh nej. Här är den hörni. Den berömda nagelfilen. Alltså jag förstår ändå värdet hörni, men jag orkar inte ens prata om nagelfilar. Orkar inte, jag gör inte det. Lucka nummer 22 är en nose mask. Det är deras Pineapple Nose Mask. Den här fick vi förra året. Och om jag inte missminner mig så tyckte jag bättre eller ganska okej om den här. För jag får veta att testa den. Men jag kanske får testa igen så får vi se. Kul, jag gillar verkligen cheat mask och sånt. 23 var på sidan. Och ska vi se. Åh herregud. Nu bara gör jag så här. En till liten sån här tofs. Kunde jag inte fått en annan typ av tofs då. Ja, ja. Och sen är det då nummer 24. Oh, vilken trevlig avslutning. En av mina favoritprodukter som jag har testat ifrån Sephora Collection, vilket är en del. Det är deras cream lip stays. Och det här är en perfekt julfärg. Jag tror att jag har den här, det är i alla fall nummer 01. Jag tror att jag har den. Och det här var
Sephora Collections, vad ska man säga, adventskalender. Själva kartongen, absolut katastrof hörni. Alltså katastrof. De måste lära sig att göra kartonger som är lättare att öppna så man slipper bli tokig. Ni ser hur den ser ut. Jag har öppnat så många kalendrar som inte gör så här. Så är det. Inte lika mycket utfyllnad och plotter och plitterplatter som förra året. Mycket, mycket bättre. Bra blandning tycker jag ändå. Jag hade gärna tagit någon mer ögonskugga typ istället för någon extra tofs och så. Men ändå en väldigt trevlig kalender måste jag säga. Det känns som att de ändå har lärt sig lite grann. Absolut en trevlig kalender om det är första kalender till någon lite yngre och så. Tycker jag. Ni har sett en sammanfattning i bild här nu. Och jag, ja, ni ser, jag tycker ändå att det är en ganska bra mix. Det finns en del saker som jag tycker kan vara lite större, som duscharna kanske och de här små nagelborttagningsgrejerna. Men överlag, väldigt trevlig kalender. Tack så mycket för tittandet på den här videon. Glöm inte bort att kika på länken om ni vill se mer information om det, vad den kostar etc. För då tjänar jag några ören att investera i min kanal. Tack så mycket för att ni tittade på den här videon. Ha en jättetrevlig kväll och sen syns vi igen i min nästa video. Hejdå!